och att Falk, Adam, går över som center i fjärde formationen istället och Järvelin är extra forward. Och ska vi koncentrera oss på någon speciell spelare i det här laget så vill jag säga nummer 10, Jakob Spångberg, som är den back i serien som har gjort flest mål så här långt. Han har gjort mål i samtliga tre matcher för VSP den här säsongen. Före detta AIK-spelare som klarade sig hyggligt i AIKs A-lag men valde en annan väg så småningom. Han har gjort 4 mål hittills den här säsongen på 3 matcher och det är ju verkligen strålande av en back. Vi har då också gästerna, Wings från Arlanda Märsta, och nu blev det väldigt svart här i hallen, men vi ska titta på det här i alla fall. Det är några ändringar där också. Där har till exempel Christian Blomqvist flyttats över i första kedjan och Pontus Andersson är tillbaka igen tillsammans med tvillingarna Wernersson Libeck. Det var så spelade man när man besegrade Enköping till exempel för några matcher sedan. Senaste matchen mot Visby Roma förlorade ju Wings ganska klart. Men här kommer vi att titta mer på målvakten nummer 70, Viktor Andersson, som är en spelare som jag tror kommer att få det visslande kring öronen idag. Han får nog jobba mycket och det beror på, tror jag, hur bra han klarar sig i den här matchen. Klarar sig kommer han att göra, men hur bra han kan stoppa favoriterna ifrån Väsby, för det är de i den här matchen. Väsby som ju åkte ur Hockeyallsvenskan förra säsongen efter dramatiska matcher mot Kristianstad. Men det kan vi återkomma till lite senare. Det här tror jag kan bli en rolig och ja, intressant match att titta på. För att det var ju ett slag sen nu som de här lagen träffade på varann. Senaste mötet mellan lagen, det var här i Hockeyettan den 1 december 2019. Och då, det var faktiskt matchen i Märsta. Då vann Väsby med 4-0. Väsby 19 och då, det var faktiskt matchen i Märsta. Då vann Väsby med 4-0. Väsby som då vann grundserien det året. Wings blev sexa. Och Väsby vann Allettan den norra och spelade Hockeyettan-finalen mot Halmstad i 3 dramatiska matcher som avgjordes här i, då heter den Vilundahallen förresten, och då vann Väsby efter förlängning om jag minns rätt och gick upp i Hockeyallsvenskan, men det blev bara en säsong, han kom alltså näst sist förra säsongen. Hockeyallsvenskan var alltså matcher mot Kristianstad. Det var den riktiga rysarfajten. Domare i dagens match kan vi kanske göra oss bekantskap med också när vi kommer lite närmare in i sändningen då ni får bild på dem. Så här ser ni namnen på dem i alla fall. Kim Sedlundsson i huvuddomare, Jakob Gull och Albin Berghed. Hjälpredor i matchen. Det ska bli presentation av lagen. Det är därför det är inte särskilt kul tv-bild på er just nu. Men det blir lite roligare kanske. Alltså hemmalaget i sina röda tröjor. Finns det spelare som har representerat båda klubbarna. Det är väldigt många spelare till och med som har bytt tröja under de olika säsongerna. Som sagt, jag sa ju det till er tidigare, det är ju nästgårds båda de här två. Väsby har inlett med 2 vinster och 1 förlust. En förlust efter straffar, det var mot Huddinge, det blev 2-3 här i hallen. Och så har man besegrat Hanviken med 2-1 och Enköping i senaste matchen med 4-1. Och Wings, de inledde med vinst borta mot starka Huddinge med seger med 3-2 för Wings. Och samma siffror mot Enköping hemma, men i söndagens match mot Visby Roma så
var man helt utspelade faktiskt, 2-6. Men att spela i Visby, det är för många lag en väldigt besvärlig match. Visby och Roma vann alltså med 6-2. Och i tabellen ligger Visby 3 med 7 poäng. Vings är 5 med 6 poäng. Och båda lagen ställer upp relativt ordinarie. Men det är bara Manfred Ehlers